Vi befinner oss på en plats mitt ute i ingenstans. Där lag från hela världen har strålat samman för att kämpa mot havets giganter. Mot marlin, mot olika former av tonfisk, mot wahoo och andra storviltfiskar. I en Big Game Fishing Tournament. Vi har lag från Norge, vi har lag från Finland, vi har lag från Frankrike, Portugal, USA och ett svenskt lag. Fiskar som kämpar upp till 8 timmar och hoppar upp till 10 meter över vågorna. Fantastiska djur. Och mitt i allt detta en liten båt med 4 svenska fiskare. Morgan heter jag, 44 år gammal, bor i Stockholm, egenföretagare. Fiske är jag nog den som har minst relation till fiske av oss 4. Fiske har varit för mig på sin höjd när jag har bott i fjällen, så har det blivit lite flugfiske i älv för harr och sådär. Men här hemma så har jag inte någon, ja, jag fiskar faktiskt inte så mycket. Känslan av att få drilla en stor fisk finns liksom ingenting att jämföra med här hemma i Sverige. Tonfisk och marlin. Dorado, barracuda. Sån känsla att få hålla ett sånt spö och dra de tyngderna. Så att lite grann för mig är det tyvärr så att här hemma så, ja, det har inte blivit så mycket fiske helt enkelt, utan det här har blivit liksom en grej att få komma iväg och fiska på det här sättet. Det är fisket för mig helt enkelt. Kenneth heter jag, 53 år, har fiskat så länge jag kan minnas. Började väl med abborrar vid bryggan och senare gick jag över till lite havsöringsfisk här i Stockholms skärgård och höll på med det under 80-talet. Och sen minskade det tyvärr och då började vi titta utåt världen och hamnade på Azorerna här. Fruktlöst flera gånger, men till slut så var det våran tur att få napp och på den vägen nere. Jag tror vi har varit nere. Jag har varit nere 8 gånger totalt på Azorerna och fiskat och har fått både blue marlin, white marlin, tonfisk, dorado och barracuda. Men en bra havsöringsdrillning, det är värt mycket det också. Lennart Larsson heter jag. Jag är 47 år. Jag har fiskat uppe i Norrland där jag är född, ända sedan jag var en liten grabb. Anledningen till att man fiskar på Azorerna, det är för att det finns big game fisk där så att säga. Varit där ända sedan 2005 varje år och fiskat. Storleken på fisken är väl det mest det handlar om. Ja, jag heter Seppo Simmela, född ute på Värmdö, bott där i livet och 54 år. Och min relation till fiske, det är faktiskt gäddan. Gäddan är den mest underskattade, den har gett mig så mycket glädje sedan jag var 6 år. Och det här fisket är väldigt intressant, för jag har också en moster i Finland som dog för några år sedan. Och så kom jag hem till, vi åkte över hela familjen till begravningen och så kom jag hem till min yngsta moster och då gick det i hennes lilla kök, då var det en marlin på väggen. Och den där marlin frågade Anja, varför har du marlin på väggen för? Och då sa hon, men den har du gjort. Nej, det här kommer jag inte ihåg. Det är den där. Så tittade jag bort, då har jag gjort en marlin 1967, jag var 8 år gammal. Och det är min relation och sen jag har varit där ute och börjat med big game, så är det havet och flygfiskar och tonfiskar, delfiner,
Man lever verkligen bort, alla bekymmer försvinner. Ja. Men då när det inte är till exempel då min tur, om det är du som sitter i stolen och spöna ska in, för det blir då att det spöet är mitt, det är min uppgift att det spöet ska jag se in så att det kommer in. Ja. Men spöna närmast sakten, då ska man ju helst börja med först. Ja, kortspöna ska ju. Ja. Men om du hugger på den här längst upp, ja. Där, då måste man ju ta in lina och stoppa. När båten går, då är det in och så stoppar, då stannar ju betet en stund. Det går ofta. Ja. Mm. Om det måste vara samma som sen tar spö, ja. Det kan vi kolla. Det är egentligen det andra. Mm. För man får ju hjälpa till. Och... Ja, det är svårt. Utan den kommer du alltid vara den som har fått mest fisk, kommer jag förstå. Ja, men sen ja, då med vid ja, men... lika, då är det hur många man har tagit och release som räknas. Och, är det lika många där då, då är det där som har fått första malin. Ja, just det. Och är det lika där... Så det är den som har fått först fisk. Mm. Och som här till exempel vid en stand-up får man stå och hålla i bak. Ja, det måste man ju få. Bak och hålla i. Fråga. Ja. Skriva upp frågor. Ja. Titta här och här. Kenta, där har du varit malig med Stella. Mm. 10 000. Kolla. Här är det. Då var du lycklig. Ja. Där är Mogge kämpa. Ja. Vandringspriser där. Då måste du hämta också. Ja. Fast det är ingen bild uppifrån. Man ser bak på bakifrån båten. Hade vi inte det? Här kommer det fanns en bild på här. Där uppe som man kunde ha satt. Vi får någon flagga. Mm. Man får ha den där uppe. Oj vad man längtar. Ja, här. Ja, här. Oj. Ja. Där har vi tröjan, där har vi baksidan. Old guys rule. Ja, men det är ju lite vi. Nu har vi svenska flaggan. Oj. Ja. Behöver inte vinna. Vi behöver inte vinna. Best klädda crew. Så får, annars har jag två likadana så. Men det har vi andra också, vi jobbar där. Nej, han hade en grå. Du kan ta med den. Ta med det där. Ja, ah, vad är det nu då? Nu är det, hur långt kan vi vara kvar till tv? Två veckor? 10 dagar. Vad roligt. Ja, det är med det. Två veckor. Ja. Ni åker ner den 12:e på torsdag. Fredag den 13:e, då är det captains meeting. 18:e onsdag är det bankett. Och 19:e torsdag åker vi hem. Ja, blå Atlanten väntar. Ja, det är ju fantastiskt. Det som heter Jens Plog Hansen som skrev var fiskare på 70-talet. Den där boken som den gamla havet, den låg jag läste som ung grabb. Och sen började de ju med direktresor, i charterresor. Och då på den tiden hade man inte så mycket pengar. Och så börjar man ju få chans att komma dit och sen träffa den här kapten José Furtado på den vägen ner, så vi har verkligen blivit bästa kompisar och jag tycker en vacker ö och bra människor och det är fantastiskt. Ön är ju från västra delen till östra delen ungefär drygt 6,5 mil lång. Och på bredaste stället så är den nästan 2 mil, 1,8 mil ungefär. Och här är smalaste stället, där är den bara ungefär 8 kilometer.
That's it? Yeah. Depends you. Depend on your powers. I don't know your power. You are no young boys. Första dagen, då gjorde vi en liten chansning kan man ju säga. Ja. Vi tänkte att vi går in för att försöka få en blue marlin då. Eftersom den ger ju mest poäng. You know, so we catch one only. Yeah. So today is the opportunity. Today. Yeah. Blue marlin. Nygjord marlin här. Har du det? Ja. Tänk på det här, bli inte blockerad nu. På med bälte. Ja. Vi väntar på att det fisk ska hugga. Det är det vad vi gör och så är vi ute. Sen vad man gör, sen är ju allt runt omkring med delfiner, det kan komma en val, en liten flygfisk. En havssköldpadda, det är en naturupplevelse. För mig är det, helt klart. Så misströstar man. Ja, så misströstar man, vill ha en fisk. Man har drömmar, lägga på natten och tänkt om vi får en stor fisk. Förväntningarna. Liksom. Förväntningar. Kapten José Furtado, det är verkligen jobb jag gjorde allt för att vi skulle ha det bra. Och stod där uppe första dagen i den här hårda vinden och verkligen kämpa. Plus att han var tokförkyld. Ja, plus att han var tokförkyld. Så han ville ju verkligen att vi skulle vinna. Han kämpade ordentligt. Och vi åkte ju långt, långt ut då. Vi var ju halvvägs till ön Santa Maria där. Och det visade sig ju inte vara någon bra taktik. Hårt väder. Det var, blåste för mycket och... Betorna gick dåligt. Ja, betorna gick dåligt i ytan. Så, ja. Men det är ju en chans det man gör. Alltså. Det är ju tävling. Vi missade tid. Vad tog det ut? Två och en halv timme? Ja, det tog, ja, det tog ett man missade drygt två, timmar. Fem timmar då missade man väl ren transporttid under den dagen då. Men som sagt, med samförstånd med kapten då kom vi på ett gemensamt beslut. Ja, vi var ett gemensamt beslut, vi skulle åka dit. Att vi skulle gå på knock första dagen då, liksom att får vi en domale liksom, då har vi ett enormt försprång poängmässigt helt enkelt. Vi gick tillbaka efter 12 timmar på havet in i hamn utan fisk landad, utan fisk taggad. Det hade landats två fiskar, två tonfiskar dag ett. Ingen annan hade fått napp. Ja, förmiddagen börjar väl som vanligt, som första dagen. Vedet, jag kommer, det var vedet var väl lite bättre. Vi låg närmare ön och fiskade som de andra efter tonfisk. Ja, då följde vi flocken. Ja, då följde vi flocken. De andra båtarna. Då följde vi dem. Ja. Taktik 0 igår med en ny fisk idag. Så vi är mycket glada att vi får en chans till. Vi får två chanser till. Det är tre dagar. Så det här är ju bra. Det är en båt som har fått två, en på 6 och en på 50 kilo. Så de har 120 poäng. Så vi ska också försöka gå på tonfisk idag. Helst blommalig, men nu är det tävling. Det är så jävligt.
glad. Jag är glad för deras skull. Men nu måste vi markera. Det känns, då vet vi att det är fisk här i krokarna. Så vi vill bara snurra runt båten här och se om det är några till där nere. I det blåa djupet som vi kan få upp. Så känslan är bra. Nu tror jag det vänder här. Jag tror att vi har en fisk inom en timme. Faktiskt. I en tävling är det kanske lite dystert. Annars får man ju bara gratulera. Det bevisar att det finns fisk också. Det ökar ju chansen för en själv att få fisk. Så det är ju positivt. Stora förväntningar bla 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 och mycket liksom timmar som går utan att det händer någonting, så när det väl börjar sjunga i rullen liksom, då blev det lite jag var laddat. Ja, det var laddat, finns bra ord. Det var laddat i båten och fast att vi vet att vilka positioner man ska ha så blir det lätt uppstressat i alla fall, men det vi löste det bra. Akta min lina där nu med den där. Du får gå över mig. Det är en liten fisk. Vänta. Det var kul, första fisken i båten, så att det är ingenting vi förmodligen hamnar på någon pall för, men det är ändå roligt för känslan. Jag har aldrig fått en wahoo på den där storleken förut, så att det kändes så otroligt märkligt i spöet. Jag kände liksom inte igen det från fisk man brukar få liksom, så att jag var helt övertygad om att det bara var typ som en betesfisk, en bonito på runt 3-4 kilo liksom, för att rullen gick, linan gick ut ur rullen otroligt sakta, så att alla förstod att det var en liten fisk helt enkelt. Så det var otroligt kul när vi såg sen vad det var då när fisken började, när man började få in den då, insåg att det var nog rätt fin wahoo där, så att det var jättekul. Ja, som att fisk, man vet att den är där liksom, men så det var liksom ett podort positivt laddat i båten liksom, att kom igen nu, titta. Oj, nu. I'll take your leather shirt now. Yeah, the lucky shirt. No fish again. Again? Man, vad fan. Han Lopez, det är en riktigt tunga kille. Han har fått en till. Ja, fyra, vi måste ju... Det ser inte bra ut just nu. Nu får de ju alla båtar. Jag vet inte vad vi ska hitta på. Va? Jag har ju fått den här wahoon fick vi sen. Det är inte många poäng på den. Så vi är inte fisklösa. Men vi kan ju ha 3 timmar kvar, 4 timmar kvar. Så det kan hända mycket. Lucky! 2 minuter. Okay.
Den andra fisken fick ju jag på mitt pass där och den tog jag på stand-up där. Och, ja, det är en otrolig känsla. Det är skillnad att sitta i en stol när man sitter helt fastspänd. När man har fiskat några gånger så är det ju en mer känsla att kunna stå med fisken. Det är nog 100 i alla fall kvar, va? Ja, det måste vara 100 meter kvar i alla fall. Fin fisk på runt 85 kilo. Nu morgon, den sista dagen här, på två dagar, då tar vi en blomarlin. Då vinner vi det. Men det är inte det var ju ganska sent på eftermiddagen, strax innan vi skulle åka in i hamnen. Där. Så det, ja, då tändes ju hoppet alltså, att nu är vi ju med i tävlingen igen, så att säga. Det kändes skönt. Tredje och sista dagen då så var det en otroligt varm känsla man gick ut med där och kände att chansen finns. Sätt fisk som hoppar här. De kommer upp snabbt i ytan, sen går de ner igen.
var min tur på mitt pass och så fick vi dubbelhugg. Så var det tre fiskar, det var en som missade dragen. Vad är det? Tre? Tre, okej, ta inte den. Okej, jag tar bälte. Och så då var det liksom att gå in, då hade man kommit in i tävlingsmomentet och då var det Kenta efter mig. Jag tog ett spröt och satt med stolen, Kenta tog stand-upet där, så då var det liksom för, då började man känna att man var med i tävlingen. Då var det viktigt att få in fisken och ta det lugnt och de var på 50 kilo så det gick ju rätt bra. Då var det ju liksom, då kände vi att vi var inne i matcherna, för det var ju mitt på dagen. Det var många timmar, det var nog 6-7 timmar kvar. Bra tid på att dra in dem, det var inget snack det där. Var det en halvtimme sen? En halvtimme tror jag. Ja. Det var det inte, det behövs inte vara med. De ska bara in nu. Jävlar, ska vi köra. Va? Belöningen. Efter en dag på jobbet. 3-7, 4-0, 5-3, 0-2, 5, 4-2, 2-6. Jag är lycklig om att få tårar, det är så jävla. Så mycket vänta, så mycket tid, hur många timmar. Men så den där som höll på, då var ju på den där som... En timma efteråt. Så blir det ett dubbelhugg igen då. Då får du hjälpa mig att hänga fast nu. Då såg vi att det var stora fiskar, ja. För de tog ju otroligt mycket lina. Så du... Ja, den som jag tog då på stand-up, den tog väl nästan 500 meter lina. De här är stora. Rätta till hålet i... Det är det grande. Ja, det är grande. Där nu. Här. Ja, där. Ska jag bara vänta tills han får det? Ja. Eller så. Jävlar vad de har tagit i. De här är större. Ja, den måste de ha. Ja. De här är större. Oj. Fan, till båda. Pappa, är du dräst på det här? Det måste han. Han låsnar. Vi lost this one today. I think we lost this one. Yeah. If not change the gear to pull the fish more. Yeah, first off.
Ja, det är den där tappen. Det var en jävla synd. Hey, we had him! We have him! Okej, Lelle, kan du backa bakom mig stol nu och gå runt mig? De tog ju mycket mer än våra. Båda är grina så in i helvete. Våra la ju av efter ett tag. Det hade gått en timme in såg man väl att det här är nog ganska många kilo. Så. Ja. Och sen börjar man fundera på liksom att vilken fisk verkar vara starkast, vilken fisk som man tar upp först. Och med tanke på att jag sitter i stolen, liksom, jag sitter ju lite mer avslappnat och fastspänt medan Lelle då står stand-up. Då. Så börjar man, jag känna så här att det vore ju bra om jag fick in min fisk rätt fort nu då, liksom, så att jag kan få kliva ur stolen så Lelle då får sätta sig ner och spara musklerna helt enkelt. Men ja, det gick ju. Han står nu i ytan där borta. Eller skit i stor nu bara för att få in dem. Nu. Så är det. Nej, nu får vi få in dem. Nu sitter vi mitt ute på havet. I bakgrunden här så drillar både Lennart och Morgan två gigantiska tonfiskar. Det är spännande, så det är värre än en Clint Eastwood-film där. De är alldeles strax redo för landning. De har kämpat i över cirka 1,5 timme här med den tyngsta och kraftigaste utrustning man kan ha för havsfiske. Det här är spännande. Det är 10-12 år på mig. Det här är ju helt otroligt alltså. Helt otroligt. Jellyfish. 15 år på mig. Aldrig varit. Så jellyfish? No, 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 no. Så det var bara nästan 2 timmar där. Ja, då kom, då fick jag in min. Ja, då såg vi ju helt enkelt att den kom upp med ryggen först. Mm. Jag kommer att backa in. Another gap. En till. Yeah! Ja, den var jobbig måste jag säga. Nästan 2 timmar stående. Usch. Var på hjärtat. Ni får måste se. Han bygger stött, han bygger upp. Har du då? Insåg vi ju rätt fort att när man ser fiskarna storleken på dem att nu rusar poängen iväg rätt bra här. Då börjar man ju helt plötsligt från att gå att nej, men även om vi inte hamnar på pallen så är det, har vi otroligt kul ihop. Nu helt plötsligt börjar man inse att oj, vi är med liksom ordentligt. Så att...
Dra åt helvete vilken fiskjävel! Galet alltså! Oj, oj, oj! Det här är galet! Jävla gubb, jävla gubb, jävla! Gubbjävlarna i den lilla båten. Yes, please. Det där var tonfisken i mitt liv. This is a big photo. Yeah. The fish of my life. Nu drar vi in mycket poäng till tävlingen. Tydligen har vi gått i kapp nu svenskarna sista dagen här, så vi har ett portugisiskt team som har, tror jag, 700 poäng och nu tror de vi ligger lika, men vi ska väga fiskarna om 2,5 timmar, då får vi veta. De tror vi ligger väldigt nära, va? Så här blir en spännande avslutning, men vi har 2,5 timmar kvar och då kanske jag ska försöka ta den här nu så vi har ju slut på den här tävlingen. Så det är klart att bucklan åker hem till Sverige. Ja, det var ju några timmar kvar. Så jag kände att vi behöver nog en fisk till. Vi var inte riktigt säkra. För marginalen. Ja, för marginalen skull. Ja, vi visste en båt där som hade fått 4 fiskar en dag. Ja. Så vi visste att de låg på topp. Så börjar man ju sitta och räkna då liksom, och man börjar gissa när man tittar på fisken liksom att på ett ungefär vad den väger, och så börjar man räkna poängen och inser att oj, det är... vi pratar topplaceringar nu liksom, om nu de inte får fisk då sista dagen liksom, så att... och varje team då som är ute på havet då liksom, de måste ropa in på radion när de har fått fisk. We have no reports from loggers. We are on the birds outside so far. How much points do we have? 700 or? We are close, 700 each. So, then we have more points. Then we have 900 points. Then we have at least 900. We have 212 points from the Wahoo. Last night. Yeah, Wahoo and the Wahoo is important. Can be important. It's very important. We are something Thank you.
Invägning nu. Det är alltid kul att se bekräftat. Det spekuleras ju alltid mycket hur stora fiskarna är. Och det är ju så. Nu får man ju svart på vitt hur mycket de väger. Även om man tycker de väger 300 kilo så väger de inte det. Nej, vi trodde ju lätt våra, de sista var upp mot 120 kilo. 120-125 kilo. Ja, det trodde jag. Helt klart. Det är lugnt. Jag hade velat vara på 120. Ja. We come in May to back and we come in August again. Perhaps September, you know. Home and work, you know. More money. Thank you. Teoretiskt sett har vi vunnit tävlingen, både kilomässigt och... Ja, vi hade vunnit tävlingen om vi inte hade kommit för sent på första dagen. I stundens hetta så har vi helt enkelt, en av dagarna, kommit lite för sent in i hamn. Så att vi har fått 30 poängavdrag. Vilket har gjort att vi har kommit tvåa helt enkelt. Men det är vårt eget fel. I wanna make a toast for Azores. For humbleness and for brotherhood and for the Swedish team, of course. So, goal. And of course, it's thanks to these guys over here and a lot of others that are not present this evening with us, that this international tournament goes on the calendar for the second time. And it's such a pride for us to be part of this organization. So, in the name of the Yacht Club of Ponta Delgada, in my personal name, I thank you all for being here, and I thank Thomas for the lovely words, and applause for him as well. Thank you very much. En lappa, den som har fått den största fisken. Det här är en intern tävling. Och det här har min dotter gjort, Malin.
Och tyvärr har jag inte fått den här på 7 år. Kent har haft den, Måga haft den. Och nu har ju Lucky Lelle fått den första gången. Så nu ska det vara den finaste priset i kväll. Lucky, kan du titta in i kameran? Ja. Vad ska jag få? Hur stor var den? 108 kilo. Oj. Den här har jag saknat faktiskt. Har du saknat? Ja, jag har varit lucky alla år men jag har aldrig fått priset. Spännande, vänd oss. Och så kommer den att stå bredvid grabben. Ja, kommer. Hej. Kom och ställa bredvid här nu. Kom och ställa bredvid här nu. Kenneth heter jag, 53 år, har fiskat så länge jag kan minnas. Började väl med abborrar vid bryggan och senare gick jag över till lite havsöringsfisk här i Stockholms skärgård och höll på med det under 80-talet. Och sen minskade det tyvärr och då började vi titta utåt världen och hamnade på Azorerna här. Fruktlöst flera gånger men till slut så var det våran tur att få napp och på den vägen ner det. Jag tror vi har varit nere. Jag har varit nere 8 gånger totalt på Azorerna och fiskat och har fått både blue marlin, white marlin, tonfisk, dorado och barracuda. Men en bra havsöringsdrillning, det är värt mycket det också. Vi befinner oss på en plats mitt ute i ingenstans, där lag från hela världen har strålat samman för att kämpa mot havets giganter, mot marlin, mot olika former av tonfisk, mot wahoo och andra storviltfiskar i en Big Game Fishing Tournament. Vi har lag från Norge, vi har lag från Finland, vi har lag från Frankrike, Portugal, USA och ett svenskt lag. Fiskar som kämpar upp till 8 timmar och hoppar upp till 10 meter över vågorna. Fantastiska djur. Och mitt i allt detta en liten båt med 4 svenska fiskare. Morgan heter jag, 44 år gammal, bor i Stockholm, egenföretagare. Fiske är jag nog den som har minst relation till fiske av oss 4. Fiske har varit för mig på sin höjd när jag har bott i fjällen så har det blivit lite flugfiske i älv för harr och sådär. Men här hemma så har jag inte någon, jag fiskar faktiskt inte så mycket. Känslan av att få drilla en stor fisk
finns liksom ingenting att jämföra med här hemma i Sverige. Tonfisk och marlin, dorado, barracuda. Sån känsla att få hålla ett sånt spö och dra de tyngderna. Så att lite grann för mig är det tyvärr så att här hemma så... Ja, det har inte blivit så mycket fiske helt enkelt, utan det här har blivit liksom... En grej att få komma iväg och fiska på det här sättet, det är fisket för mig helt enkelt. Lennart Larsson heter jag. Jag är 47 år. Jag har fiskat uppe i Norrland där jag född, ända sedan jag var en liten grabb. Anledningen till att man fiskar på Azorerna, det är för att det finns big game fisk där så att säga. Varit där ända sedan 2005 varje år och fiskat. Storleken på fisken är väl det mesta det handlar om. Ja, jag heter Seppo Simmela, född ute på Värmdö, bott där i livet och 54 år. Och min relation till fiske, det är faktiskt gäddan. Gäddan är den mest underskattade, den har gett mig så mycket glädje sedan jag var 6 år. Och det här fisket är väldigt intressant, för jag har också en moster i Finland som dog för några år sedan. Och så kom jag hem till, vi åkte över i familjen till begravningen och så kom jag hem till min yngsta moster och då gick det i hennes lilla kök, då var det en marlin på väggen. Och den där marlin frågade Anja, varför har du marlin på väggen för? Och då sa jag, men den har du gjort. Nej, det här kommer jag inte ihåg. Det är den där, så titta vart, då har jag gjort en marlin 1967, jag var 8 år gammal. Och det är min relation och sen jag har varit där ute och börjat med big game, så är det havet och flygfiskar och tonfiskar, delfiner. Man lever verkligen bort, alla bekymmer försvinner. Ja. Men då när det inte är till exempel då min tur, om det är du som sitter i stolen och spöna ska in, för det blir då att det spöet är mitt, det är min uppgift att det spöet ska jag se in så att det kommer in. Ja. Men spöarna närmar sakten, då ska man ju helst börja med först. Ja, kortspöarna ska ju... Men om du hugger på den här längst upp, ja. Där, då måste man ju ta in lina och stoppa. När båten går, då är det in och så stoppar, då stannar ju betet en stund. Det går de ofta. Ja. Om det måste vara samma som sen tar spö, ja. Det kan vi kolla, det är en problem.